I can tell you the gist of what it said if you want to. Yeah. So the song was just about how I am a letter that's in the post. I have the wrong address and I don't know where I'm going. It's basically what the song was. Ja, ni förstår om ett tag varför jag har stoppat in den låten. And in a little while you will understand why I put that song in there. Jag är lite extra nervös idag, känns det som. I feel a bit extra nervous today. För att när jag gick igenom den här igår så insåg jag att den här predikan är nog ganska, ja, ligger ganska nära om hjärtat. Because when I was going over this sermon yesterday, I realized that this is something that is quite close to my heart. Det kommer att komma längre ner i predikan, men det hänger ihop med lite grann om mig själv, inser jag ju när jag läste den här igår. And it comes up further into the sermon, but it really speaks about, I realized it speaks about myself. Så är den lite lagom förvirrad så beror det nog på det. So if it's a bit confused, it's probably because of that. Lämna allt och följ mig. So leave everything behind and follow me. Det är ganska missförstått uttryck i Bibeln och väldigt utnyttjat av fel personer. So this expression is quite misunderstood, this part of the Bible, and it has been used by misused. Yeah, and it's been misused by a lot of people. Och taget ur sitt sammanhang verkar det rätt otrevligt. And if you take this out of its context, it seems quite unpleasant. Och det får Jesus att se självisk och ond ut. And it almost makes Jesus look selfish and evil. Men om vi tittar närmare på det, but if we actually look closer at it, så ser vi att budskapet är ett helt annat. We can see that the message is something completely different. För det Jesus gör här när han säger så, det är ju att bjuda in till gemenskap. Because what Jesus does when he tells us this is that he invites you to fellowship. Och det är det som ställer saken på sin spets. And that is what puts the things sätter saken på sin spets. Puts on the edge. Yeah, but that was like brings it to its utmost point. Och det är gemenskap, men det har ett val. It's a fellowship, but it is with a choice. Så antingen så kliver du fram och säger ja, jag kommer. So either you step forward and you say yes, I will come. Eller så går du åt andra hållet och önskar att du hade vågat. Or you will turn around and walk away and you will wish that you had the courage to do it. För det som händer när Gud bjuder in är att vi får komma och sitta vid hans bord. Because what happens when God invites us is that we can come and sit at his table. Som hans barn. As his children. Det är ganska coolt, va? That's pretty cool, right? För Gud vill ju ha gemenskap med dig och med mig. Because God wants to have fellowship with you and me. Och när han får det, då lyfter han ju upp oss och gör oss hela igen. And when he gets this, he will lift us up and make us whole again. Jag kommer att låna kung David som ett litet exempel här. And I will use King David as an example here. För när han just hade blivit kung, because when he had just become king, så då ville han ha dit en som heter Mefiboshet, som vi vet att vi har hört om förut. Ville ha dit och så ville träffa någon eller? Nej, han bjöd in honom till slutet. He invited someone called Mephibosheth to his palace. Och varför gjorde han det då? And why did he do this? För att Mephibosheth hade egentligen rätten på sin sida att skrika att han var kung. Because Mephibosheth, he actually had the right on his side to claim that he was king. Så David hade kunnat haft ihjäl honom. So David could have killed him. För han var inte värt ett ruttet lingon. Because he wasn't worth anything to him.
Men gjorde David det då? But did David do this? Nej, han tog dit han istället till slottet. No, he didn't do that. He invited him to the palace. Och att äta med honom som vid hans bord som ett av hans barn. And invited him to eat at his table as one of his children. Jag missade att skriva upp vilken kommer jag på nu. Okej. Men det måste vara från andra Samuel eller? Ja, jag tror det. I made a mistake and I forgot to put up which verse this was from. I copied it but I forgot to copy the place for it. My bad. Men om jag läser upp den så... Ja. David frågade, finns det någon som kvar av Sauls hus, det vill säga den gamla kungen, som jag kan visa godhet mot för Jonathans skull? Jonathan var en av Sauls söner som var kompis med David. Det skulle andra Samuelsboken 9. Tack. Nu hade Sauls hus haft en tjänare som hette Siba, och honom hämtade man till David. Kungen frågade honom, är du Siba? Han svarade, jag är din tjänare. Kungen frågade, finns det ingen kvar av Sauls hus mot vilken jag kan visa Guds godhet? Siba svarade kungen, en son till Jonathan finns ännu kvar, en som är förlamad i fötterna. Kungen frågade, var finns han? Han svarade, han är nu i Amiels son Makils hus i Lodebar. Då sände kung David och lät hämta honom från Amiels son Makils hus i Lodebar. När Mefiboshet, Sauls son och Jonathans son, kom till David föll han ner på sitt ansikte och bugade sig. David sade, Mefiboshet. Han svarade, jag är din tjänare. Han måste vara ganska rädd. David sa till honom, var inte rädd, för jag vill visa godhet mot dig för din fader Jonathans skull. Och jag skulle vilja ge dig tillbaka din fader farfars Sauls alla jordagods. Och du skall alltid äta vid mitt bord. Då bugade han sig och sa, vad är din tjänare att du skulle bry dig om en sådan död hund som jag? Därefter kallade kungen till sig Sauls tjänare Siba och sa till honom, allt vad Saul och hela hans hus ägde har jag gett åt din herres son. Du med dina söner och dina tjänare ska bruka jorden åt honom och inbärga skörden, för att din herres son ska ha bröd att äta. Men Mefiboshet, din herres son, ska alltid äta vid mitt bord. Siba hade 15 söner och 20 tjänare, och han sa till kungen, din tjänare ska göra allt som min herre konungen befaller sin tjänare. Och Mefiboshet åt vid Davids bord som en av kungens söner. And David said, is there still anyone left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake? Now there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba, and they called him to David, and the king said to him, are you Ziba? And he said, I am your servant. And the king said, is there still not someone in the house of Saul that I may show the kindness of God to him? Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan. He is crippled in his feet. The king said to him, where is he? And Ziba said to the king, he is in the house of Machir, the son of Amiel, at Lodebar. The king David sent and brought him to the house of Machir, the son of Amiel, at Lodebar. And Mephibosheth, the son of Jonathan, son of Saul, came to David and fell on his face and paid homage. And David said, Mephibosheth, and he answered, behold, I am your servant. And David said to him, do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan, and I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always. And he paid homage and said, what is your servant that you would show regard for a dead dog such as I? And the king called Ziba, Saul's servant, and said to him, all that belonged to Saul and to all his house I have given to your master's grandson. And you and your sons and your servants shall till the land for him, and shall bring in the produce, that your master's grandson may have bread to eat. But Mephibosheth, your master's grandson, shall always eat at my table. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Läste du längre än så? Nej. Nej, det var inte längre än så. Yes. Och Mefiboshet hade ju kunnat sagt, nej, jag har ingen lust att gå. Men So det gjorde han ju inte.
Mephibosheth could have refused and said that I don't want to go, but he didn't do that. Och det är ju samma sak när vi har sagt ja till Jesu inbjudan. And it's the same thing as when we say yes to the invitation of Jesus. För precis som Mephibosheth så lämnar vi allt gammalt där bak. Because just as Mephibosheth, we leave everything old behind us. Alltså lämna allt och följ mig. In other words, leave everything and follow me. Vi kan ju se det också som att vi flyttar och byter adress. We can also view it like we're moving and changing our address. De flesta lämnar ju den gamla adressen och allt som tillhör det bakom sig. Most people will leave their old address and everything that has to do with that behind them. De lämnar in nycklarna och de städar och sen så lämnar de tillbaks nycklarna och så åker de till nya stället och börjar sitt nya liv. So they clean the house, they move everything out, they clean the house, and then they return the keys and they move into their new house. Jag menar alltså inte att att man inte ska se tillbaka alls på det man har haft innan man följde Gud. So I'm not saying that you shouldn't look back at all at what you had before you had God. Utan att lämna det gamla bakom sig är att lämna sitt gamla liv bakom sig. But to leave the old behind is to leave your old life behind. Minnena har du ju alltid kvar. You will always have the memories. Men ditt gamla jag har ju typ gått och dött. But the old you has died. Och när du har sagt ja och börjar följa, då är det ju en ny skapelse i Gud och har en ny adress. And when you have said yes to follow, you are a new creation in God and you have a new address. Men det finns också det som flyttar till ett nytt ställe men vill behålla den gamla för att de är rädda att det kanske inte fungerar. But there are also those who move to a new place and they want to keep the old place in case this new place won't work out. De står alltså med en fot i det gamla och en fot i det nya. So they stand with one foot in the new and one foot in the old. Med andra ord, ett brev som kommer bort på posten. In other words, it's like a letter that is lost in the mail. Det är lite som den rike mannen som frågade Jesus om vad han behövde göra för att få evigt liv och inte gilla svaret. It's a bit like the rich person who came to Jesus and asked him what he needed to do to gain eternal life, and he didn't like the answer he got. Markus 10, 17-22. In Mark 10, 17-22. När Jesus fortsatte sin vandring sprang en man fram, föll på knä för honom och frågade: Gode mästare, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Jesus sa till honom: Varför kallar du mig god? Ingen är god utom en, och det är Gud. Buden känner du. Du skall inte mörda, du skall inte begå äktenskapsbrott, du skall inte stjäla, du skall inte vittna falskt, du skall inte ta från något som är hans. Hedra din fader och din mor. Mannen sade: Mästare, allt detta har jag hållit sedan jag var ung. Jesus såg på honom och fick kärlek till honom och sa: Ett fattas dig. Gå och sälj allt vad du äger och ge åt de fattiga, så skall du få en skatt i himlen. Och kom sedan och följ mig. Vid de orden blev mannen illa till mods och gick till bedrövat iväg, ty han ägde mycket. And he was setting out on his journey. A man ran up and knelt before him and asked him, Good teacher, what must I do to inherit eternal life? And Jesus said to him, Why do you call me good? No one is good except God alone. You know the commandment: do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not bear false witness, do not defraud, honor your father and mother. He said to him, Teacher, all these I have kept from my youth. And Jesus, looking at him, loved him and said to him, You lack one thing. Go and sell all that you have and give to the poor, and you will have a treasure in heaven. And come and follow me. Disheartened by the saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. För människor som de här är steget ganska svårt att ta, då de inte är redo att kliva ut ur sin egen hemmasfär. For people like these, this is a difficult step to take because they are not ready to leave their old home. För det är lite skrämmande, eller hur? Att lämna något som det gamla invanda som man alltid har gjort.
Because it can be frightening, right? To leave these old things that you are ingrained in how you do things. Men med Gud, då går allting mycket smidigt. But with God, everything will go very smoothly. Inte lätt, det säger jag inte. I'm not saying it will be easy, Men smidigt. but it will go smoothly. Med Gud är allt möjligt. With God, everything is possible. Han vill ju vara med dig. He wants to be with you, Ja, just dig. and you specifically. Just du är utvald att vara med honom, att vara hans barn. And you specifically are chosen to be with him and be his child. Detta kanske inte känns så relevant för oss alla gånger. Men Gud har inbjudit oss att följa, och vi har sagt ja till den inbjudan. And this might not always feel relevant to us, but God has invited us to follow him, and we had said yes to his invitation. Därför känner jag att det här är en påminnelse om vilka vi är, vart vi är på väg och vad vi kan tänkas vara på väg senare. So this is a reminder for us of where we are, where we're going, and where later on we will be. Lämna allt och följ mig borde vara en ledstjärna vi följer, men vi vill ha lätt bort oss. So leave everything behind and follow me should be our guiding star, but we very easily get confused and walk the wrong path. Då kan det vara ganska skönt att tänka på Mefiboset som ett exempel på vad Gud gör åt oss. Med tanke på att David lyfte honom, så lyfter Gud oss när vi tappar bort oss. But you can think as Mephibosheth as an example for us when we lose our way, that how God lifted him up, he will lift us up. Och jag vet att Gud får upprepa det här till oss typ jämt. And I know that God will have to repeat this again and again to us. För vi glider gärna iväg på någonting annat och tittar på och tappar bort oss på vägen. Because we very easily will veer off the path on the way and focus on something and then we have lost our way. Därför tycker jag att orden lämna allt och följ mig, de är så förlösande och sanna för mig i alla fall. That's why I think that these words, leave everything behind and follow me, is such a freeing words for me. Men det är inte så lätt så att... Ja, så här är det. Jag pratar bort dig. Som sagt, jag är lite förvirrad. Utan att veta om det så svarar jag på Guds inbjudan för ungefär 25 år sedan. So actually, without knowing it, I said yes to God's invitation 25 years ago. Jag sa ja och lämna allt mitt gamla bakom mig. And I said yes. I left all the old things behind. Och med orden, även fast jag inte tänker på dem jämt, de finns bak i hos mig och hjälper mig genom alla faserna i mitt liv. And these words, even if they're not like presently always on my mind, they are always with me and help me through all phases of my life. Som sagt, jag tänker inte på det varenda dag och hela tiden. As I said, I don't think about this every day and all the time. Men de ligger i mitt undermedvetna. But they're there in my subconscious. Och inpräntade med eldskrift. And they are written with script of fire. Även de gånger som jag tappar bort mig och typ ramlar ihop, så finns Gud där och påminner mig. Even at the time when I lose my way and I collapse, God is there and he reminds me. För de orden är ett ankare som Gud har skickat. Because these words are an anchor that God has sent to us. Så min fråga nu är, vad svarar du när Jesus säger till dig, lämna allt och följ mig? So my question to you right now is this. What do you answer when Jesus say, leave everything and follow me? Det var det jag hade på hjärtat idag. That was what I had to say today.